Och hon bor här. Och vi visste när vi väl hamnade i det här läget med 3 poäng före Malmö att vi grejade det här. Det var så pass bra, och ni förstod hur bra ni är. Så räckte kanske att ni körde 40-50% som ni gjorde idag. Det är helt otroligt alltså. Folk ska ligga hemma i soffan då egentligen. Så kommer upp så mycket folk hit. Det är otroligt. Ja, vad ser du bakom oss? Ja, fantastisk bild som vi hade bara drömt om när vi började det här. Att en dag kanske skulle kunna bli så här som det är idag. Och det måste vi känna att vi är lyckliga, både du och jag. Jag kan bara instämma med vad Soran sa. Jubel på Stockholms stadion i eftermiddags. Nu har hela guldlaget förflyttat sig till ett hotell på Lidingö för segermiddag, och Patrik Ekvall är också där. Ja, det stämmer, Maud. Anhalten är i Hotell Foresta på Lidingö, där stämningen inte kanske är så där jättehög som den har varit tidigare i natt. Det är väl lite dagen efter på sina håll, är jag rädd. Med mig har jag sedan på besök. Det här är Knivsta Sandberg som var mannen bakom guldet 1966, senaste det gav sig, säger de som var med då i varje fall. Hur var det då på den tiden? Var det lika bra drag som det är nu? Ja, det var ganska bra drag då också. Vi hade ju inte dessa fantastiska järnkaminer som vi har idag. Men vi hade en väldigt stor publik, och speciellt sista matchen var ju en oerhörd publikgrunka med 50 000 på Råsundan. Varför vann ni 66? Ja, vi hade en oerhörd vilja att ta revansch på oss själva. Vi hade tappat lite folk till IK Sirius. Det var lite struligt i föreningen. Vi bestämde oss för att, ja, vi fick lite nya grabbar och de var ju unga och oprövade. Men vi blev ett väldigt kamratgäng och vi sa det här ska vi greja, vilket vi också gjorde. Ja, nya grabbar finns i Djurgården även denna säsong. Kim Källström, det sägs att du är mannen bakom guldet det här året. Vad tycker du om det? Nej, självklart har jag en del i det, men alla i laget har väldigt stor del i det. Så att det är inte min förtjänst, det är ett lagarbete där. Du har inte en läcker roll på dig? Ja, det är mycket festande här nu och rösten börjar ge upp nu, så att jag får kriga några timmar till. Hur har du upplevt natten? Det är fantastisk glädje. Alla är så lyckliga. Va? Det är det som är så härligt att få uppleva, den här totala lyckan som vi delar med ledare, supportrar och spelare. Knivsta, vad tycker du om Kim? Jag tycker att det är ett underbart ämne. Han är på väg att utveckla sig till en mycket, mycket bra fotbollsspelare. Ja, han är redan bra, men jag är övertygad om att han kan bli ännu bättre. Han har det mesta. Han har styrka. Han har teknik. Han har ett mycket bra skott. Jag vet inte, vad ska man begära mera? Han har ingen röst just nu. Nej, men dess bättre behöver han inte spela med den. Och det han har att spela med, det är mycket. Och han kommer naturligtvis att bli ännu bättre. Hur blir den här natten? Och nästa natt och nästa natt? Förhoppningsvis vild. Det låter det. 2 stycken gamla djurgårdshjältar. En gammal, om du ursäktar. En ny ung, Kim Källström och Knivsta Sandberg. De ska fortsätta firandet här på Hotell Foresta på Lidingö. Nu, Maud, är det dags för dig att ta över. Tack för det. Guldjubel i Stockholm alltså. Känslorna i Norrköping är desto mer ledsamma efter att det klassiska storlaget IFK igår. Succé av hösten.